platsen här. Här har vi en kille, Marcus Karlsson, Karlskrona. Som kan bli... Ja, det är en jävla junior. Där har jag platsen, ja. Marcus Åberg också. Och bli fotbollsängare. Därför ska vi gå upp. Och det är just Marcus Karlsson som får en kamerastart. Han är klockledare på platsen. Han är klockledare på platsen. Så har vi den i Blåsberg på tredje plats. Så smällde vi in i räcket där, så skulle vi höra till. Ja, det är i alla fall att vi kollar på dem här framme. Ja, men så var det en bil lite längre bakom. Det smällde i räcket, det var härligt. Det är så bra att vi kollar på den här. Här är redan dagar hela tiden där bakom. Så har vi en massa rullade motstörvarna här. Och nya mål. Och nu har vi en massa rullade motstörvarna. Och nu har vi en massa rullade motstörvarna. Här är det rullade motstörvarna. Och nu har vi en massa rullade motstörvarna. Men vad är här? Det är redan bara han på vägen. Där nere nu. Det är en massa rullade motstörvarna. Jag tycker att det är en bra idé.